Och på astrologiska så jobbar jag med allergi, barn med olika allergier, med relationskost. Och du håller också föreläsningar och workshop i kopplingen mellan mage och mikroflora, alltså bakterier i mag-tarmkanalen. Och hur det vi äter påverkar vår psykiska och fysiska hälsa. Varmt välkommen. Tack. Jag ska prata om eliminationskost, som är en behandling som vi inte använder idag som behandling av ADHD. Och innan vi kommer dit så ska jag berätta om hur vi dietister faktiskt arbetar idag med barn med ADHD i stor utsträckning. Och för att komma dit, så, till dietistens arbete idag, så ska jag börja med att berätta en historia, för att ni vet att det alltid är bra att närma sig ett ämne genom att berätta en historia. En sjuksköterska som tog sin examen 1965, hon är 22 år gammal på den här bilden. Och hon jobbade som sjuksköterska några år och sen bestämde hon sig att hon skulle plugga vidare. Och så var hon någon gång under den tiden lite fåfäng och tänkte jag ska gå ner några kilo i vikt, tror jag. Fick hon hjälp av en hjälpsam läkare som skrev ut ett andningspiller som hon tog, andningslöst. Och det funkade jättebra. Hon rasade ut. Hon var helt enkelt inte hungrig. Och dessutom så märkte hon att det gick jättebra att sitta uppe hela nätterna. Och jag har fått den här historien berättad för mig så många gånger. Det här är min mamma. Och alltid med nästan skräck i blicken har hon sagt: det var amfetamin jag hade tagit. Det var amfetamin. Och det var inte så svårt för en välutbildad, intelligent kvinna att förstå att det här var nog inte så bra diet att gå på under längre tid. Så hon slutade ganska snabbt med det. Det jag vill säga med den här historien är inte att det är det vi ger till barn idag, även fast de båda läkemedlen klassificeras som centralstimulantia. Utan det jag vill säga med den här historien är att det här var en annan tid. 60- och 70-talet. Det har hänt jättemycket sedan dess. Men på 60- och 70-talet, då var det liksom lite mer än så här, det var okej att ta lite amfetamin när man skulle göra det. Det var liksom ingen big deal. Man kunde dricka kanske när man var gravid, det ansågs inte vara så farligt. Man kunde röka och läkare kunde göra reklam för vilket cigarettmärke man skulle välja. Och det är bra att vi är här i läkaresällskapets lokaler nu, för tiden har ju förändrats. Och egentligen, jag skulle kunna kalla, jag har tema på min föreläsning att den heter The Times They Are Changing, som är smått från årets Nobelpristagare i litteratur på Dylan. Det var så här, jag skulle säga att det var också okej att äta östersjöfisk på den här tiden. Utan att riskera någon typ av tungmetallsförgiftning. Och det som jag vill ha med, att vi ska ta med oss, det är att vi nu är det 2017. Vi har en väldigt nykter 2010-talsblick, och det ska vi ha med oss in i den här föreläsningen och följande paneldiskussion som vi ska ha. Det här är det vanligaste scenariot när vi dietister, skulle jag säga, utifrån min erfarenhet, när vi dietister får en remiss. Och det här är ett barn som får mediciner. Och man ser när medicinen sätts in, barnet går ner i vikt och sen gör det lite catch-up, som vi kallar det, och sen så funkar det ändå inte, och till slut så börjar tillväxten på längden också att gå ner. Och det handlar ju om att de har tappat aptiten. De äter inte. Ja. Ja, betydligt. Som en vanlig biverkning är aptitlöshet, aptitminskning. Det som dietisten gör i det här läget är att vi gör nutritionsutredning. Vi arbetar enligt nutritionsvårdsprocessen och nutritionsbehandlingsprocessen. Vi gör en nutritionsutredning, en nutritionsdiagnos där vi, och sätter in en åtgärd. Och sen har vi uppföljning. Och den diagnosen vi ställer, den skriver vi på det här formatet PES, problem, etiologi och symptom. Och det är egentligen det jag vill att ni ska ha med här, för det, man kan prata jättemycket om den här roliga modellen, och det är jätteintressant hur vi dietister jobbar. Men det viktiga är att den nutritionsdiagnosen vi ställer, det är inte den medicinska diagnosen. Om vi gör en nutritionsutredning, då är det på problem
formulering, då är inte problemet i det här fallet ADHD eller medicin. Utan problemet då som dietisten kan göra någonting åt, det är ett för lågt energi, protein, vitamin och mineralintag. Som är relaterat till etiologin i det här fallet. Vad är den bakomliggande orsaken? Då tänker man igen kanske att det skulle vara medicin eller ADHD-diagnos. Det är det inte. Utan etiologin som dietisten kan påverka är en låg aptit. Som vi, en inspirerande dietist, kanske kan hjälpa till och stimulera. Till exempel med fysisk aktivitet kan vara en sån sak. Alternativt, jag kommer till det sen. Symptom är ju någonting som är mätbart. Så symptomet här skulle vara, då kanske man skriver in en standardavvikelse. Sviktande tillväxtkurva. Och det är det som målet med behandlingen är ju att barnet ska gå upp igen. Och öka aptiten. Och ofta i de här fallen så slutar det med någon typ av energiberikning. Det kan ju vara så för barnen att när medicinen går ur kroppen på kvällen så blir de hungriga. Och den måltiden som de äter då går att göra ganska mycket med. Man kan berika på massor av olika sätt. Alltid välja helfeta mjölkprodukter och kanske extra smör. Och frukosten ska vi se till att den är riktigt energirik också. Men i många fall så blir det någon typ av näringsdrycker som skrivs ut. Och näringsdrycker är en typ av livsmedel som egentligen inte är av bra kvalitet. Det är sötad yoghurt som går att förvara i rumstemperatur, kan man säga. Som är berikad med vitaminer och mineraler. Och det är ofta, och frågan är också hur ofta kommer barnen till en dietist överhuvudtaget? Det här är ju lite i senaste laget skulle jag säga. Det kanske fanns massor man hade kunnat göra innan. Det här blev ett sånt här scenario. Och man kan reda ut hur matsituationen såg ut innan medicinering till exempel. Och vad barnen kan tänka sig att äta överhuvudtaget. Ofta kan det vara att de har också lite selektiva matvanor. Så det kan vara svårt. Så, men det finns mycket man kan jobba med kring det. Jag kommer behöva prata jättemycket om livsmedelskvalitet. Och då menar jag en hög livsmedelskvalitet. För att vi ska ha den liksom som en definition som är tydlig. Det är att om man till exempel äter kött. Så är det, hur har djuret fötts upp på mat? Tills hur har det slaktat? Hur har det hamnat på min tallrik? Och hur mycket av näringen kommer min kropp att kunna ta upp? Och samma sak om man äter plantbaserat föda. Hur har det växt? Vilken jord? Hur har det skördats? Hur har det transporterats? Hur har det processats under tiden? Och hur mycket av näringen är tillgänglig för min kropp att ta upp? Och vi behöver lyfta den här frågan. Inte upp från mig som individuell behandlare, och det är många som är behandlade i rummet. Vi behöver lyfta den till en samhällsnivå med en stor dos moral och filosofi inblandad och titta på vad vi gör. Vad är det vi gör här? Vi, de vuxna, gentemot de barnen. Enligt mig så prioriterar vi anpassning över barnets näringsbehov. Och frågan är det rätt? Det kan vi också ha med oss senare till paneldiskussion. Inte för individen alltså, eller för familjen som kämpar för att barnen ska kunna klara av att gå i skolan. En skola som kanske inte alltid är anpassad efter moderna barn, efter våra barn. Men anpassningen verkar ändå vara viktig. Och som sagt, det där är ju lite i senaste laget. Jag tänker mig att man skulle kunna vinna mycket på att titta hur matsituationen är redan innan vikten börjar gå ner. Långt innan dess. Vi kommer få höra mer om det senare. Men jag, på primärvårdsrehab, där jag jobbar, så jobbar vi tillsammans, dietist och sjukgymnast. Och de här båda hör ihop jättemycket. Och i den här seminarieserien har vi samlat så otroligt mycket information också om familjeterapi, kost och rörelse och hur otroligt viktigt det är. Så att verkligen för framtiden behandlingar som vi kommer kunna prata om. Men eliminationskoster och forskningen som finns på det ska jag gå in på nu. Och det här är en litteraturstudie som är publicerad 2015, en dansk. Och den tar upp dels teorierna bakom alla
eller många av de studier som har gjort relaterat till kost och ADHD tillbaka till 70-talet igen här. Och de här, egentligen man kan grovt säga att det är två. Det är en del studier som eliminerar, tar bort någonting, och en del där man lägger till någonting, någon typ av kosttillskott eller aminosyror till exempel, som vi ser här. Och då är det de aminosyrorna som är förstadium till serotonin och dopamin som man har jobbat med. Och sen ja, färgämnen. Den studien, då, en av dem, då fick barnen delas i två olika grupper. Och den ena gruppen fick kakor med godisar som innehöll färgämnen. Och den andra gruppen fick kakor utan godis med färgämnen. Och det blev inget statistiskt signifikant resultat av det. De som har studerats mest är också, de här fyrkanterna representerar hur många studier som har gjorts. Och den som heter Few Foods Diet, som jag kommer kalla hädanefter för baskost, och omega-3 fish oil som är till ett kosttillskott, det är de som har utvärderats mest och också de som visar det mest lovande resultatet. Den mest kända publicerade studien heter INCA-studien. Det är en holländsk, den publicerades 2011. Jag ska gå igenom den också, men innan vi går igenom den så ska jag gå igenom hur man måste förstå det här för att förstå teorin bakom INCA-studien. Så att man lägger på det här födoämnesöverkänslighet. Antingen så har man en födoämnesallergi eller så kan man ha en icke-allergisk födoämnesintolerans. Och har man en födoämnesallergi, då är man allergisk mot någon typ av protein. Och en icke-allergisk födoämnesintolerans, då kan man till exempel ha laktosintolerans. Och det är någonting annat. Då saknas det ett enzym i tarmen som inte bryter ner laktos helt enkelt. Och har man en födoämnesallergi igen, då kan den vara antingen IgE-medierad eller icke-IgE-medierad. Och den IgE-medierade är den som vi mäter i blodprov. Och den andra får man helt enkelt gå på symptom och utesluta och sen göra provokation. Teorin bakom den här är INCA-studien som är väldigt omskriven. Det är att barn med ADHD, en undergrupp av barn som har ADHD, också har någon typ av födoämnesallergi. En icke-IgE-medierad födoämnesallergi. Och då, i teorin då, så tänker de att om vi gör en sån typ av baskost som man gör för väldigt svårt allergiska barn, för barn med ADHD, så kommer vi kunna se vilka som kanske har den här allergin. Och då, det var 100 barn i den här studien, 60% minskade ADHD-symptom med 50% i den dietgruppen. Koncentration, hyperaktivitet och impulsivitet. Och i kontrollgruppen som fick råd om bara hälsosamma kost, var de, så fick man ingen effekt. Och det här är ju ganska bra resultat. Men inte, det är inte tillräckligt, det är inte någonting som vi arbetar efter ännu, som en behandling. Eller men jag precis. Och det här är Hollands studie. Ja. Ja, för att den har varit på läkarstämman tror jag för ett antal år. Den har blivit väldigt kritiserad. Bland annat för att man i dietgruppen, det är inte blind, det är inte blinda, så att man i dietgruppen, barnen som får baskosten som jag kommer visa nu hur den ser ut, där vet ju föräldrarna att de får en behandling. Det är svårt att blinda. Det går inte att blinda. Nej. Och sen så tänker jag också att det finns något annat som inte är mätbart i det, alltså det finns en typ av omsorg i det också som kanske man inte heller ska räkna bort. Helt och hållet. Men hur som helst, eliminationskoster är samtidigt jättesvåra att genomföra. Den här typen av baskost är alltså jättejobbigt. Det är som ett stort ingrepp i familjens vanor. Och ni ser, det här är de livsmedlen som vi använder på barnsjukhuset för den här typen av. Och det, man kan anpassa det såklart efter familjen. Men det är inte så mycket att välja på. Alltså en stor risk för näringsbrist här också. Och sen är det så att en eliminationskost av den här typen, det är inte meningen att barnet ska stå på den kosten, utan det är ju för att hitta vilka
födoämnen som ger reaktion. Så det är ett systematiskt arbete. Man jobbar med symptomdagbok hela tiden och introduktion av livsmedel. Så först en veckas normalkost och så symptomdagbok. Och för enkelhetens skull så säger vi att barnet har kanske att det kliar jättemycket. Nu pratar jag utifrån arbetet med allergiska barn. Där barnen ofta är väldigt små och de har kanske IgE-medierad allergi mot allt som man testar. Immunförsvaret är helt uppretat, eller vad man ska kalla det. Och jag har träffat barn som har IgE-medierad allergi mot ris och potatis och gurka. Och då är inte det, bara för att det visar sig på blodprov, så är det inte det som barnet kommer att reagera när de äter. Utan då kan man till exempel ha en sån här baskost. Sen gör man då 2-3 veckor eliminationskost och symptomdagbok och fyller i. Och efter det systematiskt introducerar man livsmedel. Och då gör man det under en vecka. För att allergier kan också vara så att det är någonting annat i miljön som plötsligt ger en reaktion. Det behöver inte vara det som barnet har ätit. Så om barnet får en reaktion så kanske det är så att då måste man fortsätta introducera det livsmedlet. Och sen så visar det sig att det går över ändå. Så ni förstår, det här är ett jättejobb för familjerna. Och som sagt, liten risk för näringsbrist. Och de små barnen som har den här typen av allergier, de har ofta någon typ av hydrolysat eller aminosyrabaserad näringslösning. Alltså någon modersmjölksersättning. Som de har fått redan, eftersom ofta så har barnen haft allergier redan från att de börjar ammas. Så att antingen går mamman på en typ av eliminationskost eller så får barnen en special näringslösning, space food helt enkelt, som är helt steril. Aminosyrabaserad, då har man inte ens brutit ner proteinet utan den är de fria aminosyror som finns i den. Och de luktar väldigt illa de här, det är också intressant. För små barn så är det inget problem att börja dricka dem. Det säger någonting om våra doft. För oss vuxna så är det verkligen jätteotrevligt. Jag har träffat barn som har haft sådana där ända upp att de är 10-15 år. Dricker fortfarande den här typen av aminosyra. Barnen i Inka-studien, om jag går tillbaka till den. De hade ju inte en sån näringslösning i det här. Och de gick på det här, jag ska prata om det här lite grann också, 2-3 veckor eliminationskost. Om det är magtarmsymptom, då kan det vara att man gör 4 veckor. Och barnen i den här studien gick på den här baskosten i 5 veckor innan man började introducera. Och någonting som backar upp den här Inka-studien, det är de här studierna som också visar på att det finns en koppling mellan allergisk läggning och ADHD. Och det finns några stycken sådana. När jag började jobba på Astrid barnsjukhus, då var jag ganska nyexad och dietist. Och stod verkligen, nu ska jag förenkla lite, men jag stod med ena benet i någon typ av alternativ nutrition, eller för enkelhetens skull kan vi kalla det för alternativ medicin. Och den andra i skolmedicinen. Och i den alternativa delen av mig hade man länge pratat om någonting som kallas för läckande tarm. Känner ni till det? Ja. Och när jag kom till Astrid barnsjukhus så var det en snäll allergolog som gav mig en bok, grundkurs i allergologi. Och så läste jag på om födoämnes allergier. Och i första stycket så står det att teorin bakom att små barn oftare har allergier är för att de har en ökad tarmpermeabilitet. Ja, det var intressant för mig, tänkte jag. Och så frågade jag mig, är det som är läckande tarm? Ja, teorin är ju att det sluts sen när barnet växer. Det är därför de blir av med sina allergier. Att det är det naturliga tillståndet för immunförsvaret att bli tränat, att det läcker ut ämnen i kroppen. Det här var innan jag förstod att det var integrativ medicin jag höll på med.
tittade på Lena och Ramper. Men jag tyckte att det var väldigt intressant. Och några månader senare så var jag också bjuden på en sån här utbildningsdag som hölls av de här som tillverkar modersmjölksersättningar för allergiska barn. Och då var det en engelsk allergiläkare som var där och hon pratade också om att vi måste börja titta på alla våra läckande ytor i ett system. Och då menade hon huden, lungorna och tarmen som läcker. Och huden vet det är ungefär 2 kvadratmeter om man lägger ut den. Stämmer det? Beroende på hur stor man är kanske. Och lungorna, om man lägger ut ytan av alveolerna, vad blir det? Raffningar som du vet? En fotbollsplan är lungorna. Men jag vet inte hur stor en fotbollsplan är. Kvadratmeter skulle vi ha haft så att vi kunde jämföra. Och tarmen, hela vår tarm, om man skulle lägga ut den. Alla vet att tarmen är veckad, den har liksom toppar och dalar, eller toppar och klyftor kanske snarare. Och lägger man ut hela den ytan, då blir det 300 kvadratmeter yta. Som vi, alltså vi har 300 kvadratmeter yta i vår kropp som vi går omkring och bär med. Som egentligen är i kontakt med utsidan av världen. Och massor av bakterier också i insidan som egentligen är utsidan. Var alla med på det? Och att vi måste börja behandla alla de här ytorna tillsammans. Och huden tänker vi oss också kanske, den är ju, den tar, det är ju som ett skyddsbarriär, men skulle man gå in i ett rum där jag vet att det finns några farliga kemikalier, då skulle jag ju använda en skyddsdräkt. Det som jag tänker med det här är att det också finns en öppning för att börja, vi måste titta på barnets inre och yttre miljö. Tillsammans, det är inte så uppdelat egentligen. Och vilka reaktioner det kan ge. Och med, jag har skrivit en påminnelse till mig själv med en stor dos ödmjukhet för det vi faktiskt inte vet än. När man börjar ge behandlingar. Och framförallt att titta på människan som ett ekosystem. Och gör man det, då blir inte det här lika svårhanterligt med alla de här olika typerna. 2 kvadratmeter hud och fotbollsplan med lungorna och 300 kvadratmeter tarm. Fotbollsplan är mellan 6 och 7 tusen kvadratmeter. Det är lungorna. Och så andas. Lungorna, ja. Precis. Och vilka faktorer precis som kan tänkas ge reaktioner. Gluten och mjölkrikost, den har jag, det var ju helt liksom, den var inte ens med i den här litteraturstudien. Utan det här har jag lagt in här för att det är ett så vanlig typ av kostbehandling. Där. Gluten och laktosfritt är den vanligaste. Och vetenskapligt så finns det väldigt mycket utvärderat i relation till autism. Och där är forskningen ungefär 50% av studierna visar att det är en kost som minskar symptom och 50% att det ger ingen effekt alls. Ja. Ja, det är casein. På engelska heter den här gluten-free, casein-free diet. På svenska säger jag att casein är ett av 2 huvudgrupper av protein i mjölk. Och teorin bakom det är ju att barnen har läckande tarm och att de här onedbrutna proteinerna kommer ut i kroppen och ombildas till morfinliknande substanser. Det här är någonting jag har valt att ta fram en uppsats som är skriven av mina dietistkollegor och det är för att det här är en kvalitativ uppsats. Och de intervjuade föräldrar till autistiska barn och barnen hade också ADHD ska jag säga. Som hade lagt om kost till mjölk och glutenfri kost. Och så intervjuar föräldrarna om deras upplevelser av att göra den här kostomläggningen. Och det är en jättedyster läsning, skulle jag vilja säga, för oss vårdpersonal. Inte för barnen,
För barnen fick minskade symptom och föräldrarna var jätteglada för att det fungerade bättre i skolan. Men de hade fått göra allting själva. Och när de hade kommit till vården och bett om stöd så var det snarare att de blev motarbetade i det, i kostanläggningen. Det var jättesvårt att få rätt läkarintyg för att barnen skulle få rätt kost i skolan. Men trots de här svårigheterna, de hade gärna velat träffa dietist också, sa de. Men trots svårigheterna så var det värt det för att barnen fick minskade symptom. Och det här är någonting som jag tycker är kanske, jag vet inte om det är särskilt för oss som jobbar med kostomläggning, men vi måste vara pålästa. För att våra patienter är pålästa. Hur ska vi annars kunna möta dem som Johanna sista vill där de är? Om vi inte själva har kunskapen om det. Ja. Så hur kom det att inte vården, finns det ingen koppling däremellan att vården förstår att någonting har hänt eftersom vi äter mer och mer sådant? Eller är det bara producenter som tänker så? Ja, det är väl båda. Jag tänkte komma till det. Ja. Om man för bara 10 år sedan bytte till en gluten- och mjölkfri kost, då skulle det troligtvis resultera i en högre livsmedelskvalitet. Därför att vad händer när man utesluter gluten och mjölk och går till en naturlig glutenfri kost? Och då kommer man ju sluta äta nästan all skräpmat. Om man tittar på ingrediensförteckningen på skräpmat så innehåller de vasslepulver, skummjölkspulver, de innehåller vete. Absolut allra flesta skräpmatsprodukter. Men nu, om man byter till en glutenfri kost, så kan man gå och köpa en glutenfri pasta som kanske första ingrediensen är vetestärkelse och den andra är socker. Och då kommer du inte ha fått en högre livsmedelskvalitet på det. Så det här är på, förlåt, säger man. Ja, det kan till och med bli sämre. Produkter. Titta på var den kommer ifrån, så är det ju om vi går tillbaka jättelångt tillbaka i tiden, så är det ju den paleolitiska kosten. Och inte äta spannmål och mjölkprodukter. Och då innan människan började, det här är 10 000 år tillbaka i tiden. Och många som förespråkar att vi absolut inte ska äta gluten och mjölkfri kost, de brukar säga att det går jättebra att äta alla typer av spannmål, för det har människor gjort i 10 000 år. Men där finns det också en kvalitetsaspekt på, för det som vi äter idag är inte alls det som människan åt för 10 000 år sedan. Det är jättestor skillnad. Och då, det första vetet, nu, jag kan prata om det här så länge, jag får inte prata så länge om vete, men jag ska säga bara att det första vetet är en släkting till vildvete, alltså enkorn, som man har ätit. Och det är ett högt gräs. Vet ett gräs, som har bara ett korn på varje. Och det moderna vetet är ett kort gräs som har 3 korn på varje. Och det skulle inte kunna vara så där högt, för då skulle det gå sönder. Det skulle inte klara det. Och då, för att det moderna vetet är så nära marken, så blir det lättare angrepp. Och du kommer behöva bespruta mer för att det ska klara sig. Och den här bilden är avsiktligt tom. Så det är alltså det som vi jobbar med som dietister i alla fall idag, är inte någon typ av eliminationskost, utan vi jobbar med att försöka höja livsmedelskvalitet och energiberikning om barnet slår på mediciner. Så ska ni titta noga på mig, nu ska jag byta skepnad så här. Det var enkelt. Framförallt för att jag tänker mig att det kanske är så där man ser ut. När man sitter och har ett par snygga designerglasögon och anlitar Dr. Google. Själv så hade jag upplevelsen av att håret stod på ända, jag har inte duschat på 3 veckor. Jag har massor av fläckar av oidentifierat ursprung
som tillhör småbarnsperioden och hur det känns att vara en rolig mamma. När man kommer till vården med sitt barn som kanske har något symptom från mantarkanalen till exempel och upplever att det inte tas på allvar. Det är ingen som tar mig på allvar. Jag känner mitt barn, jag vet att det här är någonting nu. Men många har upplevelsen av att det inte görs någon ordentlig utredning. Vad gör vi då som föräldrar? Ja, vi tar reda på det själva. Vi försöker hitta de svaren, helt enkelt. Och det är ju en del av att vara förälder, att oro är en del av det. Min och våran resa har gjort att jag har behövt ställa väldigt många nya frågor som förälder. Och som tur är så utbildade jag mig till dietist samtidigt som jag behövde ställa en massa frågor om kopplingen mellan magen och hjärnan. Och den här Inka-studien förresten som jag berättade om, den publicerades 2011 och då tog man inga avföringsprover på de barnen. Nu i december så var jag på en stor konferens i Amsterdam som heter Mindful and Microbes tillsammans med Elisabeth Norin som har föreläst vid det förra tillfället i den här seminarieserien. Och vi lyssnade på massor av spännande föreläsningar på toppforskare på det här ämnet. Och en av dem berättade då att man gör den här Inka-studien igen. Och nu kommer man att ta avföringsprover, garanterat. För det här är ett jättestort forskningsområde som har fullkomligt exploderat på sista tiden. Och de frågorna som jag har skrivit ner här, de hänger ju också ihop med att man faktiskt börjar inse att kost, det spelar verkligen roll vad vi äter inom den moderna medicinen. Och inom integrativ medicin så har man säkert sagt länge att det spelar roll vad vi äter. Men därför har jag tagit med här en intressant studie och jag har citerat den forskaren som låg bakom den. Det här var barn som hade inflammatorisk tarmsjukdom. Som med hjälp av kostomläggning blev helt fria från det. Det var en liten studie, det var bara 12 barn med. Men 9 av dem blev helt fria från sin inflammatoriska tarmsjukdom bara med kostomläggning. Och då fick de äta en kost som heter Specific Carbohydrate Diet. Som jag kommer att berätta lite mer om. For decades or longer, medicine has said diet doesn't matter, that it doesn't impact disease. Now we know that diet does have an impact, a strong impact, it works, and now there is evidence. Och sen kommer man på typisk forskarvis behöva göra massor av flera studier på det här, såklart. Alla känner igen de här produkterna som vi ger till barn ganska tidigt. Vi har pratat om skräpmat. Och vad innehåller välling egentligen? Är det någon som vet? Skräp. Ja. Och nu det senaste, att det är palmolja i modersmjölksersättningen. Det här är ju, om man jämför innehållsförteckningen på en vällingförpackning och en typisk skräpmat, så är det ganska mycket. Det är inte jättestor. Så varför är det så viktigt i vårt land med den här vändningen? Vad är det för, här och i Finland så tycker vi mycket vändning? Har helst både i Sverige och i Finland? Ja. Och sälja kring. Vi har mest diabetes typ 1 i Sverige. Och i Finland, där man ger mycket välling. I Danmark ger man en annan typ av välling som är en typ av mältat kon.
eller psoriasis. Alltså det är en helt annan typ av process. Jag bodde i USA och fick från när jag åkte till Sverige rätt ofta. Vår önskan från de svenska mammorna i Kalifornien att ta med vädning. Mm. Jag hade specialavtal med SAS att köra det. Och jag undrar ju över den där vädningen som transporterades. Det var ingen som åt vädning där jag var i Kalifornien. Och så frågade jag en doktor som bodde i Nice, vad använder du? Man kan göra på massa olika sätt, precis, och ge barnen någonting annat än det här. De här vällingprodukterna är berikade med framförallt järn, och det är den största säljningspunkten på det. Vi är jätterädda för att våra barn ska få järnbrist. Och förhållandevis så är det en... Ja, man ska ta det på allvar, men det finns andra sätt att få i sig järn än att via de här... ge vällning till barnen. Det fick bli en bild på den här familjen. Jag skulle välja en bild på att vi ska ha ett generationsperspektiv på hur... Eftersom vi i den här delen av världen har en utarmad tarmflora. Om man jämför så har det skett under generationer. Och det är framförallt antibiotikaanvändning som ligger bakom det. Men även hygienhypotesen, att vi lever mycket, mycket mer sterilt idag. Och det finns de som, jag har läst någon rapport där forskare skrev, de tyckte att man skulle döpa om hygienhypotesen till utarmningshypotesen. Och samma sak, att det kommer rapporter nu att IBS egentligen, som är en så kallad slaskdiagnos, kanske ska löpas om till dysbios, alltså obalanserad tarmflora. Och diagnoskriterierna för IBS, man har alltså antingen förstoppning eller diarré, eller en blandning av dem, enligt de här kriterierna. Och många föräldrar upplever såklart att deras barn har den här typen av mag-tarm-problematik. Och enligt den här diagnoskriterierna så har de alltså IBS. Vilket är någonting som man kan behandla. Hur såg världen ut när kungen föddes? Vad har han för tarmflora? Hur såg världen ut när Victoria föddes? Han är född på 40-talet. Victoria på 70-talet. Och lilla Estelle en färsk 2010-tals tös. Så tänker jag att vi ska titta på det här lite grann. Nu är det för de saker. Ja. Det är från Livsfarlighetsverket. Ja, Livsfarliga verket. Jag vet att du och Ralf brukar säga det. Och jag är inte där ännu, Rune, men vi får se snart. Ja. Varandra också. Det som nu är kanske mer bara det andra.
då är vi ju livsmedelskvalitetstänket där. Mm. Och då vi har som är ett övningssnitt att man behöver hantera det. Det finns många barnmorskor som instrueras med de mödrarna att man ska göra på olika sätt att folk ska bli sitt handhantering. Men det finns inte alla som gör det. Det är ju bort med dem som inte gör det. Men det beror på att det finns förtroliga medicinska instruktioner. Man måste liksom titta på det här. Och så får man tala om det. Men jag kan bara skriva det här. Man kan inte komma med några goda råd. Men det ska vi ändra på nu med den här nya föreningen för ett annat hälsa. Man tillhör så 3 veckor sedan. På Dalarö. Och det är redan 1000 människor. Känner du till apfågel? Ja. Ja, jag hittade på en bild i Australien förra veckan. Jag tog en bild på den. Den måste jag kolla upp när jag kommer hem. Apfågel.com.au. Precis, och det är ju en typ av mjölk där, som kommer från kor. Typ, i Sverige skulle man kunna säga fjällkor. En ursprungsras, man ska säga, som har en annan struktur på det. Kasinproteinet som vi pratade. Finns det i Sverige? Fjällkor finns. Ja, men ja. Ja. Nej, inte som att köpa i affären tror jag. Men hos Erik. Precis, en bonde som jag samarbetar med har en sån här fina fjällkor. Varför är det så viktigt med levande livsmedel? Precis, det är ju för att ge mångfald av bakterier till tarmkåren. Och eftersom det här ämnet verkligen exploderar nu så finns det också från industrin ett väldigt intresse av att sälja olika typer av produkter. Och enskilda stammar av någon laktobacill eller bifidobakterie eller några stycken ihop. Jag skulle vilja säga i det. Jag har med mig lite rekvisita här för att visa. Det är så kul att det var så många som gillade surkål. Jag brukar köpa den här eller rekommendera den. För det är svensk, kravmärkt, opastöriserad surkål som står i kyldisken. Och man har gjort analyser på surkål och mängd bakterier. Och i en tesked av surkål finns mer levande bakterier än vad man får i en hel burk av någon typ av kosttillskott. Den här kostar 30 kronor. Får du säga märket på den? Får jag säga märket på den? Ja, det här heter Tistelbind, det är en liten fabrik och de har sin fabrik i Boxholm i Östergötland. När vi äter surkål ja. Så då blir det varmare. Nej, det måste vara någon lokal. Nej, det är surkål. Ja, men vi ska inte värma den. Nej. Har du gjort fel? Nej, utan vi ska äta den som man kan göra själv också, som du var inne på när vi käkade lunch. Det är jätteenkelt att göra själv, men vi ska som sagt möta patienter där de är. Ofta kan det vara svårt att börja där, när man kanske kommer in i det. Det vill jag säga, och det pågår en jättespännande studie på KI nu som heter Bamba-studien. Och där ger man barn med ADHD ett kosttillskott som heter symbiotika. Det är probiotika och prebiotika i ett. Och probiotika sammanfattningsvis är de levande bakterierna. Och prebiotika är fibrerna, alltså ämnet som bakterierna vill äta. Och då får de det. Och man tittar på inflammationsmarkörer bland annat. Och såklart avföringsprover i kombination med symptom. Om det blir något typ av symptom. Kan man köpa det i affärerna, Bamba? Nej, det är en studie som pågår nu. Bamba-studien heter det. Men det är ingen produkt? Jo, det är någon produkt också. Som de säljs då. Men det är billigare att köpa surkål. Då får man fibrer också. På köpet. Både probiotika och prebiotika i ett. Nej, det är ju
ligger en sån oro. Det är därför det pågår ju inte mycket forskning på det. Kan det rent av orsaka skada om man tar en svamp av någon bakterie? I det här med de olika studier som pågår så tycker jag att det är jätteviktigt att lyfta upp kostfonden som står för att vi ska göra oberoende kostforskning. Och är man inte medlem i kostfonden eller månadsgivare så vill jag passa på och flagga för att det kan man bli. Och det är väldigt viktigt. Sen ska jag prata lite om det här med gut and psychology syndrome innan jag slutar för dagen. Det är ett kostprotokoll, nutritionsprotokoll, som är framtaget av en doktor, Natasha Campbell McBride, som befinner sig i England. Hon gör ingen hemlighet av att det här nutritionsprotokollet bygger på den här specific carbohydrate diet som jag refererade till tidigare, som man hade använt för barnen i IBD. Utan hon har byggt vidare på den och gjort det in till ett protokoll där det finns en introdiet, en diet som man följer sen under så länge som man behöver, 1,5 till 2 år, och sen så avslutar man det. Så det är alltså en typ av eliminationskost med ett stort fokus på livsmedelskvalitet. Alltså allting som vi äter vi granskar det utifrån den kvalitetsbeskrivningen som jag gjorde i början. Och man dricker till en början, istället för en näringslösning, så dricker man väldigt mycket buljong eller soppor. Det är liksom näringslösningen som man har på den här. Och sen så systematiskt så för man in både levande livsmedel, kefir och surkål, andra syrade grönsaker, kombucha kanske man kan dricka. Det är inte meningen att man behöver gå på den här dieten hela livet, men det är en tarmläkande nutritionsprotokoll helt enkelt. Och vi är ungefär 1000 sådana GAPS practitioners jorden över. Och väldigt fina resultat. Det passar inte för alla, eftersom det också är väldigt, det krävs massor av arbete för att orka med och göra det. Men jag tycker att det var passande att lyfta upp det här för att man ska ha rätt att veta att den finns. Den här specific carbohydrate diet som jag pratade om, det var den här Dr. Sidney Valentine Haas som tog fram på 1950-talet som en behandling för celiaki. The management of celiac disease. Sen så kom man på att celiaki var en autoimmun sjukdom, att det var gluten som låg bakom den. Och då glömdes den här bort lite grann i den medicinska litteraturen som jag har uppfattat den. Men sen så populariserades den igen genom att en kvinna som heter Elaine Gottschall skrev en bok som heter Breaking the Vicious Circle, där hon beskriver hur hon hjälpte sin dotter som hade Crohns, alltså en inflammatorisk tarmsjukdom, och blev helt frisk från det. I de här GAPS-grupperna som jag är med i på Facebook bland annat, framförallt i den amerikanska GAPS Kids gruppen. Det symptomet som man utvärderar, det är ju bara tarmfunktion när man gör den typen av eliminationskost, mögelskosten. Och det som man vill ha, det här är Bristol-skalan. Alla har sett den här. Bristol's food chart. Jättebra hjälpmedel att ha om man vill att någon ska beskriva konsistensen eller färgen på avföringen. Men det man vill ha är i alla fall, eller vill, ja, en perfekt 4 på Bristol-skalan. Ingenstans kan en perfekt 4 på Bristol-skalan generera så många halleluja-rop som i den här gruppen av mammor och pappor som finns i GAPS Kids-gruppen.
Det är fantastiskt att se. Och det är alltid bra att sluta med kanske och snacka lite skit. Jag vet inte om vi ska se om det. De andra böckerna, Bajsboken, ska vi läsa för våra barn. Och den är underbar. Och den andra boken, Magen, bakterier, buller och brak, den är skriven bland annat av Elisabeth Norin. Och är jättebra att läsa om man jobbar med kost på givning. För att få en förståelse. Avslutningsvis, så, som jag har beskrivit, så är det ganska svårt med olika typer av eliminationskost. Jag tycker alltid att man ska ta hjälp av vården om man ska göra det. Utan tvekan. Trots att man kanske upplever ett visst motstånd först. Så kan man behöva någon som stöttar i det. Och det kanske inte är för alla att göra sådana här olika typer av eliminationskost. Men det man kan göra, det är att höja livsmedelskvaliteten och försöka jobba med att lägga till istället för att utesluta. Alla som känner mig eller som har träffat mig under period vet att jag tycker om att lägga in lite kulturella referenser, alltså antingen mikrobiella kulturer eller annan kultur, filosofi eller musik och litteratur. Det här är en konstbok av en kille som precis som jag är född på 70-talet. Och han har beskrivit på pricken i sina bilder hur det var att växa upp på 80-talet. Det är helt makalöst att se, tycker jag. Och anledningen till att jag visar den här är för att min sista fråga för dagen är: hur kommer våra barn att beskriva hur det var att växa upp i början på 2000-talet? Det kan vi bära med oss, tycker jag. Tack. Tänkte jag fråga om det är någon som har några frågor till Janne? Den första gången den tillgänglighet, vad menar du med det? Det som kroppen kan ta upp av det som man har tillsatt, till exempel i vällingen. Så det som finns möjlighet för kroppen att tillgodogöra sig. Så det menar jag med det. Och i spannmål då till exempel, som inte har fermenterats, så är ju biotillgängligheten låg. Medan fermenterar man den eller lägger spannmål i blöt så ökar den, för då släpper spannmålen ifrån sig. De sitter fast i fetylsyra. Så är det. Har jag rätt definitioner? Jag är villig att lära mig. Det finns nämligen ett problem här med att man har saker som kan lösa grejer. Om du vattnet lösa saker med att du har fått vatten på det som inte passar på kroppen. Det är inte särskilt. Och det här är en viktig fråga, därför att idag kvinnor har ju mycket av osmykoros. Och den behandling man då ger, det är ett av det för kvinnor har en kallskrivningspreparat. Men det är totalt olöst i vatten, så den går bara in i någon sjukhus som man rör sig runt om. Och det är alla läkare och patienter som har osmykoros. Och sen kvinnor har det 400 enheter i vitamin. Det är bra, det är jätteviktigt, biotillgänglighet, alltså det är ju verkligen en viktig fråga. Och det är så viktigt med biotillgänglighet att vi kanske behöver prata mer om det. Så att vi börjar förstå. Jag har tagit upp den här frågan många gånger med läkare. Jag har förstått att mer än 80% av svensk läkare går ingen aning om vad man menar med biotillgänglighet. Vad säger ni läkare om det här? Jag vet inte, har skrämmande läkare. Det skulle jag ta upp. Tidigare, sen när man läste i FAS, så såg jag liksom i första bit, första avsnittet då, så stod det om biotillgänglighet av läkemedlet i frågan. Nu så verkar som den frågan man har upp med i tuffan.
saker och då tror att det är en stor del av befolkningen och vuxna barn som inte gör det. Jag vet inte vad som tanke bakom det. Men den andra frågan var att behandling vid ADHD och bygga 3 finns det stor evidens för, men även zinktillskott här finns bra stöd för. Är det någonting som du... Ja, jag läste det och det tar de upp i den litteraturstudien som jag visade. Och det de sa var att man i så fall först måste kolla så de barn som hade zinkbrist. Så att man har kollat. Men det stimulerar ju aktiven. Ja. Nej, men så det fanns, absolut. Men grönsaker och rotfrukter? Ja, men precis. Jag pratar ju om hur viktigt det är att lägga till grönsaker. Det gör jag varje dag på jobbet. Och nu plötsligt så sa jag inte det. Men det är klart att alla mår bra på att äta med det. Alltså, de flesta. Om man inte har IBS så då får man äta annat typ av grönsaker. Hälsosjukvård. Hälsosjukvård. Och inte uppvärmning. Finns det någonstans där man kan gå in och titta på hur stor sån här biotillgänglighet det finns i olika produkter? Det vet inte jag. Det finns kanske analyser som är gjorda då. Eller Rune vill svara. Man går in på nätet och så slår man till exempel upp, man vet ju om vattenlöslighet, så får man tabeller. Och jag har kanske kunnat lägga ut en tabell som har suttit och hänt. Min dotter vet mig som en massa av detaljer och deras löslighet i olika sammanhang. Planters löslighet. Det är alltid en komponering på nätet. Namnet och löslighet går inte rätt på ett land. Och då är det samma som biotillgänglighet? Jag tror att ett annat sätt kan inte, som inte är vattenlöst, så kan inte ha stoppat i något kroppens celler. Cellen innehåller en massa viktiga saker och skyddas av en membran. Den membran kör bara igenom sånt som ska in i cellen. Och är det inte vattenlöst så kommer det inte bara in. Det är samma sak med fettlöslighet. Så kommer det inte in till cellen. Det finns idag ett nytt ämne som jag lärde mig om dagen. Man ska ge barnen som innehåller D-vitamin. Det är väldigt bra sätt. Men det finns inte en droppe av fett i den här lösningen. Och då tas inte D-vitamin upp. Det finns inte en enda instruktion i någon D-vitamin som jag har sett. Det står att man ska ge D-vitamin ihop med fett som köpas upp. Man får bara D-vitamin in och ut i rumpan. Och har man inte blandat in det här då, allt nappskap med fett, så tas inte D-vitamin upp. För det gör man inte ut av det här. Det måste, kolla på med fettlösliga, då måste man ha fett. Med vattenlösa, då måste man ha vatten. Ja, precis. Lena är ju, du snackar om att informera, men när det gäller omega 6 till exempel så kanske det är effektivare att minska omega 6 för att få en balans med omega 3 och 6. Vad är din inställning där? Om man pratar mer om det, precis, man pratar mer om det. Då får man titta på var vi får den här omega 6 ifrån. Och det är ju mycket skräpmat. Ja. Men då är det med om teorin att vi får ett effektivare sätt kanske. Jag vet för lite om det. Men jag vet att ekologisk mjölk har högre del omega 3 än icke-ekologisk mjölk. Så ännu en aldrig orsak ekologisk mjölk. Sen vill jag bara tillägga att biotillgängligheten är väldigt svår att beräkna när det gäller mat. För att det beror på hur man tillbereder mat. Sen är det också vad maten innehåller. Vi vet att mjölken idag till exempel innehåller mycket kalcium men utan magnesium. Och utan magnesium så kan vi inte fånga upp kalcium. Då är det bättre att hitta bra vatten. Så det finns många sådana aspekter, så det här är väldigt svårt att veta. Och där har ju också saltsyra var det inte bara vatten, men det var ros i vården. Precis. Precis, vi får... Om man går in på Livsmedelsverket så har Livsmedelsverket jättemånga livsmedel med näringsinnehåll. Men det är ju just vad finns i livsmedlen i något sorts genomsnitt. Som jag tror inte med så många gånger, men det står ingenting om hur man tar upp de olika ämnena från varje livsmedel. Och det
extremt komplicerat och dyrt att ja, det blir jättesvårt och det kanske inte är genomförbart, men då kan man ju tänka sig att skippar man skräpmat så kommer man ganska långt ändå, tror jag, där det inte är hårt processat. Visst är det. Laila, precis. Ja, jag tänkte bara på att klinisk nutrition är specialitet och inte klinisk farmakologi. Nu har jag inte intresse på KI. Jag tycker det är så vardagsnära discipliner. Så det är ju bara en del i att vi har lite kunskap i läkarprofessionen. Och därför, jag vill bara säga det. Det finns ju de som har jobbat för sånt. Till exempel frågan i Örebro. När man då skulle ha en ny läkarlinje, har ni nu fått in klinisk nutrition i läroplanen? Nej, inte. Och jag vet inte riktigt vad motståndet finns, men jag tycker bara att det är sorgligt. Då blir logiken att vi måste göra det själva om vi är oroliga mammor eller om vi är integrativare. Ja. Så behandlar man ju med det kan ta ge kost i svårare liksom. Ja, men på ADHD liksom. Inte än, men autism pågår ju. Ja. Men ADHD vet jag inte än i och för sig. Jag ska inte säga att det men autism och epilepsi. Ja. Men det som kan man tycka där bara som jag vill lyfta med i det är på barnsjukhuset i alla fall. Där är det ju ofta så att man testar alla mediciner först. Och sen testar man ketogenkost. Så då får man ju ett resultat efter det. Skulle ketogenkost vara första behandlingen, kanske man skulle få ett annat resultat. Ja, men det är såklart att det är så. Ketogenkost är ju också en svår kostanläggning. Just det, är jättesvårt. Och där får man ju verkligen stöd från sjukhuset. Där är man ju inneliggande på sjukhuset en vecka. Hela familjen. Så är det barn. Så det är ju, ja. Men det är jätteintressant. Ja, är det någon mer som har frågan? Ja. Jag vet inte, det här är en fråga, men jag tyckte det var kul att få på det här att just en vattenlös, ett fettlös och så vidare. Min lärare i medicinsk kemi var kolesterolforskare och hette Bengt Borgström. När jag tenterade i medicinsk och fysiologisk kemi då hade jag för första gången i livet en munta. Och jag låg i söndags hela natten naturligtvis. Men sen hade jag då lyckats att få en fråga som jag precis hade läst alltihopa om i läkartidningen veckan innan. Och det var alltså vägen från karoten i morötterna till näthinnan och nattsedet. Och det går ju vägen då från karoten till A-vitamin och sedan då till proteiner som transporterar A-vitaminen och så skulle du sitta i de här stavarna. Ja, jag redogjorde för det här och jag tänkte, nu får jag spets. Då sa Borgström, fettforskaren till mig, ja, du trodde kanske du skulle få spets nu, men det får du inte. Du glömde smöret, sa vad bra, vi har ju lite smör på gång. Vi har smör på gång. Det första så tänkte jag bara säga. Var det någon mer som ville? Nej, jag tror inte. Stort varmt tack för en jättefin föreläsning. Utan snarare att vi är före med den forskning som inte lyfts i det officiella rummet. Mer för att så det är forumet som vi vill vara i. Att vi är före med sånt som inte ännu har kommit fram och också med det som inte får komma fram. För det forskas på så mycket som vi inte alltid får ta del av. Yes.